Dag 482. Idag kommer det mycket uppdateringar söderifrån. Först och främst, för att skingra alla tvivel kring intagandet av Pjatichatki släppte ukrainska soldater nyligen en hel del stridsbilder. Videorna visar intensiv beskjutning och förstörelse av ryska positioner som en del av förberedelserna för attacken. Intressant nog ägde denna artilleriförberedelse rum mellan Pjatichatki och Serbianki, precis där en av attackerna utfördes. Denna attack gjorde det möjligt för Ukraina att uppnå två avgörande mål. Skära av ryska styrkor från understöd och sätta villkoren för inringningen. Därefter visade Ukraina hur de använde ett UR-77 minröjningssystem på accessvägarna till bosättningen. Att döma av bilderna använde Ukraina inte systemet för att röja vägen från minor, utan snarare för att eliminera ryska positioner i en trädgräns framför de ukrainska positionerna i skogen. Efter att ha rensat omgivningarna och öppnat upp för attacken mot bosättningen identifierade ukrainarna de områden där ryssarna började skapa de största motståndsfickorna och använde sitt artilleri för att undertrycka rysk eld och försvar, vilket slutligen tillät ukrainarna att ta sig in i den västra delen av området. Filmerna visar att ryssarna involverade sina stridsvagnar i centrum av bosättningen och började rasera husen ukrainarna använde som skydd. Nästa bild visar hur ryska styrkor började dra tillbaka sin tunga utrustning på grund av de krympande utsikterna till ett framgångsrikt försvar. Men som nämndes i början blev den första ukrainska attacken vägen som förbinder de två byarna, så konvojen överfölls av ukrainska ATG-besättningar och förstördes. Ukrainska drönaroperatörer släppte också massor av videor som tyder på att många ryska infanteristridsfordon och persontransporter förstördes med hjälp av kamikaze-drönare. En sådan snabb förändring av förhållandena gjorde att ukrainarna kunde föra sina stridsvagnar närmare byn, vilket bilderna på ukrainska stridsvagnar som verkar i den västra delen av Pjatichatki visar. Strax efter det infångades Storm- och Setia-bataljonen i en ficka av Ukraina och bosättningen befriades helt. Detta till trots försökte ryssarna idag på morgonen återigen inleda ett kraftfullt mekaniserat anfall för att återta Pjatichatki. Oturligt för ryssarna hade ukrainarna etablerat omfattande eldgivningskontroll över de ryska huvudvägarna och upptäckte den ryska konvojen mycket tidigt. Geolokaliserade bilder visar att ryska stridsvagnar och pansarstridsfordon gick rakt in i fällan, mötte destruktiv artillerield redan i Serbianki och den längsta sträckan något fordon tog sig från Serbianki innan det förstördes var 50 meter. Ukrainska soldater rapporterade att efter att ryssarna förlorat nästan all utrustning blev enheterna på kontaktlinjen tvungna att fortsätta stormningen till fots med enbart infanteri, vilket i just detta scenario inte fungerade särskilt bra. Under tiden fortsatte ukrainarna att röra sig framåt. Idag bekräftades att ukrainska styrkor genomförde framgångsrika offensiva aktioner i närheten av den första norra ravinen. Om vi tittar på den topografiska kartan kan vi se att i det här området är det mycket praktiskt att avancera eftersom en så smal ravin gör det möjligt att undvika korseld, och med tanke på att ukrainarna redan kontrollerade Lobkove tillät dessa åtgärder dem att helt säkra höjden varifrån ukrainarna kunde börja attackera ryska positioner i trädgränserna. Idag rapporterade också många ryska källor att ukrainarna etablerade eldgivningskontroll över vägen som förbinder Serbianki med Luhove, vilket betyder att ukrainarna sannolikt nådde betydande framgångar och kom närmare Serbianki från norr. Som du kanske har märkt använder Ukraina i princip samma tillvägagångssätt här som i Pjatichatki, eftersom Ukraina återigen lägger sin huvudvikt på att skära av stödet till den ryska gruppen, isolera enskilda ryska positioner och sätta villkoren för inringning. Även om det är svårt att omringa ryska styrkorna rent fysiskt har det fortfarande ingen flyktväg. Vägen västerut är under total ukrainsk eldgivningskontroll, fälten i söder är minerade och Ukraina avancerar från norr och öster. Vi hörs i nästa rapport.